titta på Vakna med The Voice live i kanal 5 och på radion. Underkläder. Take it away, Emma. Jo, men alltså, så här är det. Det går ju naturligtvis jättemycket trender i underkläder också, även om de är lite mer, kanske långsamma än så här vanliga modet. Och det som kom så där med dunderbrak för några år sedan, det var ju det här färgstarka spetsunderkläderna. Kanske framförallt för att Hanky Panky gjorde de här superpoppistrosorna som blev enormt stora. Nu hittar man ju den liksom grejen på varenda kedja, det här one size, typ färgglatt i spets. Otroligt bekväma. Superbekväma. Och snygga, det är toppen. Jag håller med. Men hur är det med, jag måste bara kolla, hur är det med tjejunderkläder? Det kan man både hitta ruskigt billigt och svinigt dyrt. Ja, jag tycker nästan inte man ser skillnad alltså. Du kan ju hitta ett par, jag tror att det här är Gina Tricot. Det är svårt att se faktiskt hur mycket de här kostar. Vad kostar en sån där liten trosa? Jag tror att det här är någon sån här flerpack, typ 3 för 59 till och med. Eller någonting. Alltså det är riktigt budget. Riktigt budget. Yes. Men sen tycker jag, och det känns också som att underkläder bara har blivit så allt mer och mer viktigt, för att det har varit lite så mode där de gärna får synas. Jag tänker på i somras, man hade så här linnen som gick ner lite så här under ärmarna. Hon ska skynda fram lite, där var det lite där transparenta. Man vill ju verkligen ha, det är inte läge för det där uttvättade gamla. Då lär det vara det här riktigt supersnygga. Det var det mycket neon till exempel i underkläderna. Men också nu till jul så kommer ju alltid det här super utsmyckad. Då vill man ha lite, du vet, klassiskt men mycket spets. Det här är min favorit. Just för att det här är snyggt under en skir blus. Det blir liksom inte too much. Alltså, jag tror att jag är en av få som inte går igång skitmycket på spets. På, du tycker att det syns lite så att... Nej, spets! Jag går inte igång på spets, helt enkelt. Att det är så här genomskinligt och det här som Emma precis har visat här. Jag tycker att det är... Vad gillar du? Bomullstrosor. Inga kläder alls. Nej, men jag kan på riktigt gilla en liten sportigare variant av en bomullstrosa. Kan jag tycka är supersexigt. Jag kan inte riktigt beskriva det just nu. Jag ser ju Isabellas chockade min. Ja, jag bara, vi går vidare känner jag. Ja, men sportigt är ju också faktiskt ett sådär lite trendigt inslag också bland underkläder. Lite det här gråmelerat liksom, mycket detaljer och sådär. Men det här är ändå någon liten sån extra. Ja, men det är lite en extra grej. Det blir inte så här sporttråkig sport. Jag menar, nej, och det är ju inte det jag menar heller med sport-BH. Nej, men gud vad bra. Så att, så vi helt, så att vi är överens om det. Men sen, alltså den här exempelvis, den här lite lyxiga BH. Hon kommer från ett företag som heter Chantel. Och jag snackade lite med deras vd här i veckan, och för att jag var lite nyfiken. Och vad är det då som säljer bäst? Och vad tror vi, liksom, vilken färg köper vi allra mest? Ja, men då är det väl hudfärgat då? Svart tror jag på. Jag skulle vilja säga svart, men jag säger hudfärgat. Nej, men alltså, det är faktiskt svart. Ja. Vi är ju ganska liksom tråkiga. Man kan ju prata så här trend, mycket neon och allting. Men det som säljer ändå, precis som på kläder, det är ju ändå svart. Mm. För att vi blir lite, vi safear lite i våra så underklädesval. Liksom. Mm. Fast de ser faktum, hon sa det, vi ser en ökning av färgstarka underkläder. Men det hon också sa nu till jul då, så då har vi det röda som bara... Det lilla röda kommer. Då vill man köpa det här. Och hon sa också att det är nu som märker de av att nu kommer ju killarna till underklädesbutikerna på jul, kring jul. För att det är en väldigt poppis julklapp liksom. Och jag avundas inte er, för att det är skitsvårt med storlekar. Vi har problem med storlekarna. Precis. Jag är knappt min egen storlek. Ska man kunna köpa underkläder i present? Nej, det går inte. Isabella, kan du prova? Kan du bara dra på den där bilen? Ja, absolut, absolut. Killarna på Hall nu, de gick i taket. Nu provas det grejer! Du tittar på Vakna med The Voice live i kanal 5 och på radion.